Opa! 20 bills på 100 kronors nivå. Vi är igång. Vi är igång. Vi kör Sugar Rush. Vi kommer köra 20 spins 100 kronor, sen 20 spins 200 kronor, sen höjer vi. 1000 kronor. 1000 kronor per spin. Och vi spelar Sugar Rush. Ja. På Casino Epic. Epic. Ett Epic Casino. Och det var riktigt länge sedan vi körde Sugar Rush. Vi har typ aldrig kört en vanlig spins. Jag tror inte vi har kört med vanliga spins faktiskt. Vi har varit bonusköpsjunkies på senaste. Men jag tycker fan det här är roligt. Ja, det här är bra. Jag gillar det här. Höja. Ja. Så det tycker vi är bra. Du som tittar tycker det här är bra, får du gärna skriva att vi ska köra mer vanliga spins. Och om ni saknar alla våra bonusköp, så skriv att ni saknar våra bonusköp. Och om vi är snygga, kan du skriva det? Ja, om ni tycker att Edvin är snyggare än mig, kan ni skriva det? Då blir han jätteglad. Jag vet att han har ett finare skägg än vad jag har. Kolla. Jag har fått en kommentar om mitt skägg. Alltså kommentera om Edvins skägg. Alltså, det var ju typ att jag skulle raka mig. Nej, men okej, ni får se vad ni vill om Edvins skägg. Men vi vill ha kommentarer om Edvins skägg. Skägg är ett gött ord. Det är, så här, det är en av få saker som en man kan ge en annan man en komplimang om deras skägg. Och det är typ det enda som inte låter gay. När man säger så här, snygg tröja, det är lite sådär. Men... lite gränsfall för det. Ja, men bra skägg, det är ändå så här. Det är en manlig komplimang. Okej, okay, det är snart dags att höja. Nästa nivå blir 200 pengar. Vi har öppnat svalt här alltså. Öppnat riktigt svalt. Casino Epic. Och snart ska vi höja till 200 kronor. Ja, ja. 20 spins 200 kronor. Och sen 20 spins 300 kronor. Och sen fortsätter vi uppåt till oändligheten. Oändligare. Ja, vi ska spela oändligt stora bet. Så 1000 miljarders miljarder per spin. Vi sa ju oändligt. Ja, det är faktiskt inte vänligt. Vi höjer! Oj, jag råkade göra en spin. Oj. Bang! Oj, turbo spin. Kom igen. Oj. Nej, det blir inget bra. Vi autospinnar. Och shabam! Då är vi igång. 20 spins på 200 kronor. Och Edvin, min gode vän. Är det här en bra idé? Erik. Det här är en utomordentligt dålig idé som vi vill påpeka. Vad är det som är en dålig idé? Det är en dålig idé att spela med pengar som man inte kan förlora. Eller förlora. Exakt. Nej, men det är en jättedålig idé. Alltså det är... Och nu är det laggar det här också. Vänta. Ja, det är iPaden. Vi får se om ni tyckte det laggade eller om det bara laggade för oss i tekniken. Någon gång så tycker jag det ska lagga när vi vinner stort. Och så, bara, wow, har vi 100 miljoner på kontot? Ja, men jag tycker det. Det tycker jag. Ja, som sagt, skitdålig idé att spela kasino för pengar. Man kommer typ alltid förlora. Det räcker med att kolla på våra videos och se att vi förlorar mycket oftare än vad vi vinner. Så spela för att det är kul, inte för att vinna pengar. Spela aldrig för att vinna tillbaka pengar. Det är så här, jag får ganska mycket meddelanden från folk som har förlorat sina pengar. Och det suger verkligen att förlora sina pengar på kasino. Alltså, när jag har gjort det i min ungdomsglada dagar, så jag känner mig så jävla dum. Jag känner mig så jävla lurad och korkad som har suttit och spelat kasino för en massa pengar. Så att jag känner, alltså, jag förstår att det suger bajs. Men det är sånt som händer. Och den tuffa läxan är liksom, okej, det här var en dum idé. Jag skulle inte ha spelat för en massa pengar. Jag spelade för mer än vi hade råd med. Jag ska inte försöka vinna tillbaka dem. Jag ska inte låna pengar av någon. För det gör det bara värre. Då är det bara så här, bit i det sura äpplet och gå vidare med livet. Och lär mig någonting. Så som sagt, oftast förlorar du pengar. Spela för att det är kul. Spela inte när du inte har råd. Summan och kadmumman. Nu höjer vi. Oh, 300. Jävlar mycket som small där. Ja. Och där smäller ju massa på... Oj, jävlar! 1, 2, bang! 2 tuss. Och nu är det massa multiplies där. Björnarna där. Oj, den där är ju fin. Bang! Helt upp. Men du, det är två scatters. Okej, det blev lite träff. Vi höjer. Smack! Vi drar igång 20 spins på 300 kronors nivå. Kommer det ju som vanligt bort alla pengar som är kvar på kontot. Bra Edvin! Ja. Bra att du kommer ihåg det! Ja! Och vart ger vi bort pengarna? Alltså jag kommer inte ihåg vad det heter, men...
Edvin har aldrig någon koll på vart pengarna är. Det är samma organisation som förra videon. Ja, Edvin kommer aldrig ihåg vart pengarna skrivs bort. Det är tur du har, Edvin. Ja, så vi vet vart vi ska ge bort pengar. Ja, dels det och dels att vi spelar bort mina pengar istället för ja, dina. Ja, alltså det är tur det. Där! Och den röda björnen trillar ner också. Multiplier. Ja, ja. Vi får strax prata om vart pengarna går, för nu vill vi ha en stor vinst. Nej! Ja, vi kommer skänka bort alla pengar i den här videon. Vi spelar inte för att vinna pengar. Vi vinner typ aldrig. Vi spelar dels för att vi får kasinons uppmärksamhet, att de ska börja tänka mer på välgörenhet. Och vi spelar dels för att vi vill få folk att veta om mer om Great.com, som är ett marknadsföringsbolag inom kasino, som kommer ge bort all vinst, eller ger bort all vinst till välgörenhet. För jag har redan tjänat jättemycket pengar. Jag tjänar några hundra miljoner på mitt förra. Oh, den är fin. Mm. Några hundra miljoner på mitt förra företag. Och nu vill jag bygga ett likadant företag, men som ger bort alla pengar till att göra bra grejer i världen. Så det är Great.com. Så vi spelar inte för att vinna, vi spelar för att ni ska ha något kul att titta på. Ja. Den där blir bra. Och vi har, genom den här YouTube-kanalen så har vi gett bort över 3 miljoner. Vi har gett bort 3 miljoner nu? Ja. Satan i gatan. Över mer. Fan vad jag är snäll alltså. Jag tror vi närmar oss till 3,5. Alltså jag är så jävla snäll. Ja, men jag känner mig snäll. Hur som helst, även i den här videon så kommer vi ge bort alla pengarna. Och vi ger bort pengarna till en organisation som heter Global Shields. Och varför vi ger bort pengarna till just dem just nu är för att de drog igång, det var massa smarta människor som startade och de blev lovade en massa pengar av ett kryptoföretag för att göra det här. Ett kryptoföretag som heter FTX. Och sen gick det FTX omkull, det visade sig vara en jävla scam. Det har varit en jättegrej, massa miljarder dollar som bara brann upp. Så nu står de där och startar massa grejer, tagit på sig massa kostnader och har inga pengar. Så att jag och några andra lirare har gått ihop och så här. Vi backar upp dem och ser till att de kan betala sina löner och fortsätta leva. Så dit går pengarna nu och det kommer göra det i några videos framöver tills vi har stabiliserat dem lite. Alltså inte FTX-scammer. Nej, pengarna går inte till FTX. Det går till välgörenhetsbolaget som skulle fått FTX-scammer sådana pengar. Ja, så det gör de. Och de håller på med jättestora politiska frågor för att rädda världen. Ja. Där, nej. Jag gillar ändå Sugar Rush. Det är snart dags att höja. Ja, oh shit, det går fort. Bam. Och det är 300 kronor för spin nu, det är mycket. Ah, ja. Och nästa blir 400 kronor för spin, 20 spins. Vi spelar Sugar Rush och vi vill ha en big win på Casino Epic. Nu höjer vi! Schmack! Där är vi igång! Vi är igång! Vi vill ha ett bonusspel! Bonusköp vill vi ha! Ett kämpegöj bonusköp! En skatter! En skatter! En norsk skatter! Två skatter! Men man behöver 3 skatter. Ja, men vi hade 2. Ja, men 2 skatter är 2. Ja, men det kunde en, heje på en det är en skatter för lite, vet du? Ja. Tänk att vara en norsk kasinostreamer. Alltså, det vore så bra att vara en norsk. Kul. Alltså, det blir ju roligare när man snackar. När man snackar norsk. En gulberg. En gul. En brummestol och en kämpetorsk. Vad tycker ni, kära tittare? Ska vi börja köra en norsk kasinostream? Jag tror vi har några norska tittare faktiskt. Har vi några norska tittare? Kommentera. Jag kommenterar om du är en norsk tittare och om du tycker att vår norsk är kämpegöj. Och om du tycker att vår norsk är kämpedålig, då har du nog rätt. Ja, men Edvin, vi ligger bak 7 loppar. Mm. Pang. Bad start. Ja, men vi vet ju att det brukar räddas på de sista 1000 kronor spinsen. Ja. Hej! Men det var ett bra försök. Ja, vi vill in i ett bonusköp här alltså. Det här heter bonusspel, Erik. Bonusspel, ja. Alltså, jag är som kopoholic. Aj, fan. Pang. Och sen ska jag RTP-kolla min fusklapp här innan vi ska höja nivån. Ja. För jag kommer inte ihåg hur RTP är på den här. Och jag har inte satt igång timern på när vi ska starta om kameran. Nej, alltså det är mycket våra fusklappar har glömt. Alltså, så Edvin försvinner ut i bild. Edvin räddar dagen. Det borde vara helt lugnt. Det har inte gått så långt. Det är nämligen så att vår kamera dör efter en halvtimme. Och det är inte bra. Det är jättekonstigt. Det är inte bra. Skatte... Oh! Massa lila. Kom jag in med lite skater här. Nej. 10 000 kronor back. Casino Epic Sugar Rush Big Win! Nej. Small win. Och efter den här spinnen höjer vi, tror jag. Där. Oh, ja, 600. Och så, ja, det ska ju till. Oh, den är snyggt. Bra, tror jag. 200 gånger 10, 2000. Ja, men sweet. Wow. Ja, men den var ju fin ändå. Multiplying dubblas ju varje gång. Det är svinbra. Ja. Och nu höjer vi. Smack! 500 kronor per spin. 500 kronor per spin.
Nu börjar du hagla på. Ja, nu är det high stakes. 20 stycken. High stakes. Ja. Ja, och jag har tjuvkikat lite på min RTP-lapp och jag har redan hunnit glömma bort det. Men bra RTP på Sugar Rush finns på ett gäng kasinos i Sverige och då är den 96,5%. Men om man spelar med dålig RTP, då är den 94,5%. Så det är nästan 50% skillnad i hur mycket det är. Så att, jätteviktigt att du spelar på ett kasino med hög RTP när du spelar Sugar Rush. Ja. Och om du vill veta hur man hittar ett kasino med hög RTP och du inte har sett 1 miljon av våra videos innan där vi har pratat om det här, för det här är jävligt kul att prata om tycker jag. Ja. Hur gör man då, Edvin? Man googlar great.com och spelnamnet great.com Sugar Rush. Bra, Edvin! Klickar du in på great-länken och så får du fram en tabell. En väldigt ståtlig och fin tabell på alla... Ståtlig, som en ståtlig. Ja, ah, precis. Ja. Så kommer du se en lista på alla kasinon och vilken RTP, alla svenska kasinon. Kom igen, Lila. Och vilken RTP de har på Sugar Rush. Eller om du vill googla efter Sweet Bonanza, så kan du göra det. Precis! Ja, för att det kan variera enormt mycket. Ja, och RTP egentligen, return to player, det enda som verkligen spelar roll om du vill öka eller minska. Kanske vill minska eller minska chans. Du vill ha så liten chans som möjligt. Du vill ha mindre bonusar. Ja, du kommer få så få bonusköp som möjligt och ha så lite bonus som möjligt. Då är det viktigt att googla great.com Sugar Rush. Du kan hitta den med sämst RTP i Sverige så du vet att du ska spela där för du förlorar mest. Eller om du vill vinna mer, det beror lite på. Eller om du har ett favoritkasino du alltid köper så kan du kolla vilken RTP de har. Ja, det är också bra. Om du vill veta typ hur Betsson ligger till, eller Unibet ligger till, eller Leo Vegas. Så kan det vara nice att gå in och kika. För det är sånt man inte har koll på. Nej. Leo Vegas har till exempel låg RTP på massor av spel. Ja, det hade jag ingen aning om. Nej. Det här går piss. Vi är back 14 papp. Oj. Men du, vi måste ju skärpa oss. Vi kan inte bara sitta här. Ja, här sitter vi och snackar, vet. Vi tänker inte på slotten. Okay, vi är inte fokus. Är nästa nivå 600? Nästa nivå är nog 800, tror jag. Alltså, det är sjukt. Så att, jag ska se, jag får kolla på min fusklapp. Nu kollar vi fusklapp. Vi kliver upp och kör 800 spänn per spin. Ja. För nu är kampen in mot slutspurten. Kampen 10 spins på 800. Ett i taget. Ja, 800 per spin. 800 spänn. Kom igen. Spin alltså, nummer två. Vi har inte kommit in i ett enda bonusspel. Alltså det är video. Typ inte träffat någonting. Ingenting. Sju spins kvar. Kom igen. Kom igen. Det är riktiga sex pengar spins vi kör med. Erik har satt in sina egna privata pengar. Oh! Oho! 2-4 utan multipliers. Tänk om vi hade fått multipliers på den. Sex spins kvar. Ja. Ja, det är mina pengar vi spelar med. Det ligger massa kvitton och bevis och grejer i beskrivningen om du känner dig lite skeptisk. Det brukar vara många små bittra jävlar som är skeptiska. Det ligger massa bevis där. 5 spins kvar. Det ligger massa bevis på donationer och grejer också i beskrivningen. Så in och kika om du tror att vi sitter här och ljuger. 4 spins kvar. Alltså. 3 spins kvar. Kom igen här nu då. Det blir 1 000 kronor. Alltså kommer vi in i bonusspelet nu är det värt 80 000. Det är mycket. Det är mycket pengar alltså. En spin kvar och sen höjer vi. Det här går kallt alltså. Casino Epic Sugar Rush. Ge oss lite tur. Not so epic. Hey! No. Sista 10 spinsen för den här videon. 1000 kronor per spin. Motsvarande 100 euro typ. Nej! Nej, 9 kvar. Vi måste komma 9 in i bonusspelet. 9 spins kvar. Kom igen. Då är det värt 100 lax. Bam. Ja, det är riktigt 100 svart, lax. Vi har aldrig köpt ett bonusspel på 100 lax. 8 spins kvar. Jag tror vi köpte ett för 30 000 gånger. Helt inte riktigt. Nu då. Ja, där smäller det. Och ner med de rosa bollarna. Nej! Rosa bollarna. 7 spins kvar, tror jag. 6 spins, 7 spins kvar. Svårt att hålla koll på det. Matte klurigt. Nu är vi mega back. Ja, där hjärtan. 750. Den där är svår. Ingen så, där grön. Hjärtan där uppe. Nej. Så vi måste ju... 5 spins kvar. Back 24 000. Mm. Kom igen nu då. En fin träff. Ah! Skämtar om.
4 spins kvar. Vi har räddat det på sista spinnen många gånger innan. Kom igen nu då. Okej, där borta lite. Ja, men det är till fan hur det ska kunna bli något där. Den. 4 spins kvar. Nej. 3 spins. Slutspurten. Kvar. Då. Nej. 2 spins kvar. Alltså jävla oflytande. Ja, vi är back. Kom igen nu. Casino Epic Sugar Rush. Där. Nej. Den hade ju varit helt underbar. Sista spinnen. 3, 2, 1. Ignition. Nu då. Hey. Klicka här istället för att se när vi köper bonusspelen för 20 000 kronor i Sugar Rush. Det blev 21 000 kronor till Global Shields. Tack för att du har tittat.